Hej och välkomna till en trea whisky, avsnitt 31 är detta. I Romål fortsätter jag och jag sitter här med Mattias Elfsson. Tjenare Mattias. Hallå, hallå. Hur är läget? Ja, men det är bra tycker jag. Själv då? Jo, tack. Det är helt okej. Ja, låter fint. Jag kom på att du är min nästan favorit på boråsare alltså. Vadå nästan? Ja, nu blir det lite känsligt här. Ja, nu känner jag mig kränkt. Vad fan? Nej, jag har en annan kompis från Borås upptäckte jag, men inte från Sjömarken. Han är från Gånghäster. Känner du till vad det är? Ja. Det är ju ännu längre utanför Boråsen. Ja. Just ja. Eller så är det inte det. Jag vet inte. Those bastards. Ja, nej, du är min favorit fortfarande. Tack. Förlåt, Ville. Ja. David, du är ju också här. Hej, hur mår du? Ja, men det är bra. Har du någonsin varit igång, Hester? Nej, okej. Nej, vi skippar det. Ja. Har vi någonting i glaset, David? Du fick inte någon syl i vädret nu, så du kan få börja. Jag kan få börja prata om vad jag dricker. Jag sitter med en Long Row 18-årig 2016-års släpp. Den är jättetrevlig. Rökig whisky från Springbank alltså. Mm-hmm. Nicely. Du, Mattias? Ja, jag har något i glaset. Men jag har inte en jävla aning om vad det är. Jag sitter här med en liten sampelflaska som jag fått av David. Okay. Det enda det står på, det står Svenska Whiskyakademin, Snillen med smak, 2 juli 2019, David Tjeder. Mm-hmm. That's it alltså. Så att jag kör en blindprovning här. Ah, verkar som. Spännande. Ja. Jag har en Glenmorangie eller hur man nu uttalar det, så att, det var inte knasigare än så. Men, hold that thought, jag tänker vi kan ju prata vidare om det här, nämligen blindprovning. Aha. Det är någonting som jag inte ägnat mig dödsmycket åt, kan jag säga. Och det finns väl lite myter och härliga grejer att snacka om här. Men David, du gör väl det lite mer regelbundet till och med, är det inte så? Ja, jag gör det ju dels genom det här Svenska Whiskyakademin, det här gänget som jag drog ihop för det är väl kanske 4 eller det kan vara 4 år sedan nu, skulle jag tro. Kör vi en gång i veckan så kör vi blindprovning online. Och så är vi 12 medlemmar, så en är den som har skickat ut samples till alla för någon speciell månad. Så en vet alltid vad det är i glaset. Och alla de andra vet ingenting alls. Så därför den här David Tjeder, det är ju från något år då. Juli 2019, då hade jag ansvar för juli tydligen förra året. Ja, just det. Och så blindprovar vi varje tisdag. Och det är ju inte alla 12 samtidigt, men ja. Så jag blindprovar rätt ofta. Men hur går du tillväga då? Liksom? Berätta. Walk us through it. Det finns ju massor olika sätt att göra det förstås. Jag tror att den som är svårast att undvika och som är sämst egentligen, det är den här gissa vad det är i glaset. Alltså, vad tror du det här är då? Och då är det ju det enda man koncentrerar sig på då, det är ju liksom att leta efter vad det skulle kunna vara. Okay. Men om man ska prova det som är i glaset, då ska man ju försöka ta bort det helt. Ja. Det är omöjligt att ta bort helt, men man ska ju ändå så här, ja, jag känner dofter av, vad hade vi sist? Vad var det? Gummistövel och nagellack. Vi är i Österrike, liksom. Ja, just det. Treårigt. Ja, precis. Jaha, okej. Okay. Men just det, så då finns inte aspekten med att så här, det här är nog en sån whisky från den ön från den utgåvan, utan... Alltså, det finns ju, men man försöker, vi har ju alltid det i de här provningarna, så här, vad tror ni det är då? Det kommer ju efter ett tag, liksom. Och så gissa, alla brukar alltid gissa, och när alla har gissat så får man facit och så har ingen rätt, liksom. Nej, okej. Det är ju jätteovanligt, det beror på lite grann vad man har valt för grejer också. Men händer det att någon prickar rätt? Ja, absolut, det har hänt. Det har hänt många gånger. Alltså, men... rätt på, som på liksom så här, ja men det är en... det här destilleriet, den här utgåvan från det här året, eller? Ja, det har ju hänt. Det är helt galet, Jesus. Ju. Alltså... Ja, det är ju galet faktiskt. Alltså, jag är ju inte en av dem som brukar gissa rätt, kan jag säga. Jag brukar vara någorlunda in the ballpark, sådär. Men alla har ju gissat tokfel och tokrätt och tok åt allt. Alltså, det finns alla vägar. Men jag tycker själva syftet egentligen är så här, men gillar jag det här då? Och det blir ju kul, därför att ibland så, alltså det har väl blivit så att ibland så slänger man ju med någon flaska där då som liksom kostar 4 000 spänn. Ja. För att det är ju där man vill
få den provad av andra som är, det är ju folk som är jätteduktiga på att prova whisky i det där gänget. Och då vill man ju liksom kanske dela sin lite finare flaska. Man kan ju inte bara ha sådana flarror, men någon kanske varje månad brukar vara sådär liksom. Ja. Och då är det ju jättehäftigt om det liksom, ja, man provar någonting som är 4000, så är man inte färgad av det, utan man bara provar en whisky. Händer det då någon gång när du har en sån skitdyr, fin whisky, att någon bara så här, ah, vad fan, det här smakar ju diskmedel. Gummistövlar. Eller är det lite grann sådär att, ah, men det här var, det här smakade 4000 kronor? Alltså, jag tror att det är vanligare att folk säger om billig whisky att den smakar dyr, än att dyr whisky smakar billigt. Alltså de här riktigt dyra, då brukar folk ändå säga så här, jäklar, det här var riktigt bra whisky. Det här är bra whisky på riktigt. Så här, åh, så här, hoppas att en flaska kostar under 1000 spänn eller under 1500. Den här vill jag köpa, så där. Och sen så är det så här, ja, det var väl någon gång en sån här Port Ellen single cask som fanns i typ 100 x. Som man bara visste, ja, okej, den här kommer jag aldrig mer få smaka. Alltså, den kostar ju hur många tusen lappar som helst. Men dess, då var ju folk lyriska faktiskt. Spilla. Usch, jobbigt. Så att det är väldigt bra just för att prova sån där galen whisky. Den behöver man ju nästan blindprova. För vet du att det är en Port Ellen eller en Brora eller något annat liksom nedlagt destilleri eller en whisky som är 30 år gammal, då färgar ju jättemycket. Ja, men så det här är skitgott. Jäklar vad gott. Ja, eller någon slags andak nästan, just att oj, hoppla. Man glömmer att andas och nosa liksom, utan bara så här, hoppla. Ja. Ja, jo, jobbigt om man tar en för stor klunk och får det här liksom så här. Det bara bränner i hela käften. Och halsbränna och liksom. Oh no. Nej, nej, fan, vad gjorde jag? Ja, just det. Men just så det som är roligt är ju också, man påverkar ju varandra när man provar så där. Så någon säger, ett tag så tjatade ju alla om linoleumgolv i den där under våra provningar. För någon hade sagt det, och sen så var det några månader luktade allt linoleumgolv. Ja. Men det hjälper ju att få ett lite bredare språk och sätt att tänka kring whisky. Men det är ju... Det är en dålig lorgiskat, liksom så här, tarkett, linoleum, klickgolv. Ja, vad fan, sluta med golvreferenserna, för fan. Ja. Men det är ju nyttigt, tycker jag, att jag gör det. Alltså, det där har ju inspirerat mig att göra det väldigt mycket mer med all annan, men väldigt mycket annan whisky också. Jag liksom går till någon låda med sampleflaskor och håller helt enkelt för etiketten. Ja. Och så häller jag upp den och så skriver jag alla mina noter. Och sen kollar jag vad det är, och så lägger jag upp det på bloggen utan att ändra en bokstav, med liksom alla felgissningar och tokigheter. För det blir ju ett ärligare sätt, helt enkelt, att prova whisky. Ja, just det. Coolt. Kommer bli svårt med mina 70 centiliter samples här, alltså, att hålla för så att man inte ser vad det är för någonting och så vidare. Ja, men den är ju, man kan ju också, det finns ju så här halvblinda, du kan ju hälla blunda upp. Blunda med ett öga. Alltså, dels så kan men du kan ju, i ditt fall då, be din fru att hälla upp en whisky. Absolut. Det är ju fullt möjligt, men man kan också... Eller ska du göra som, jag var på en festival och spelade med mitt band. Och då hade de i baren 5 stycken spritflaskor som var helt inlindade i gaffatejp. Så att man inte såg alls vad. Så hade de så här, typ tombola. Man fick snurra ett hjul, betala 15 spänn. Och så hamnade det på en siffra, och då fick man från flaska 5 där. Okej. Jag har ingen aning om vad det kunde vara. Det kostar 15 spänn. Så om du bara tar alla dina flaskor och bara tejpar ihop dem med gaffatejp. Toppen. 15 spänn, ja. Hembränt eller annat hembränt. Ja, men precis. Det var lite så. Vilken essens är det i råspriten bara? Ja. Just det. Så. Ja, det funkar. Nej, men det är ju som, jag tänker ibland på vården här, när vi var på båten och hade med oss en himla massa Ardbeg. Eller Ardbeg. och skulle prova dem och sådär. Då visste vi att en del var dyrare och en del var så här, wow, nu öppnar vi den här, och den här är så här supernova, den är galet rökig. Alltså, man hade ju massa föreställningar. Om vi då istället bara hade hällt upp 3 stycken och sen så hade en vetat, eller man
gör såna här klisterlappar under och skriver 1, 2, 3 och sätter ett facit någonstans. Ja, snurrar runt alla glasen och sen så bara, då vet man ju mycket mer på riktigt vilken man gillade bäst. Ja. Mm. För då var vi ju fortfarande väldigt så här, det skulle vara rökigt. Och så slutsatsen på den här provningen var att Supernova var bäst. Man bara, ja. Mm. Men det var ju, det hade vi ju bestämt oss för redan innan. Ja, men precis. Ja, men exakt. På något sätt, själen hade redan valt den. Men det här med blindprovning också, jag tänker mig just att man häller upp och så vidare. Det kanske fortfarande går att få väldigt mycket info av att se vad det är i glaset för whisky. Alltså du får ju väldigt mycket tips och ledning av färgen, tänker jag på, i en whisky. Ja, absolut. Är det så att man brukar ta hänsyn till det och liksom köra med gaffatejpade glas eller vad var man nu? Alltså det finns ju såna här speciella blindprovarglas. Dels så finns det svarta och sen så finns det blå. Blåa glas går tydligen inte att vettigt se några färger genom. Mm, okay. Det där såg jag faktiskt i någon av de här Facebookgrupperna med någon som hade varit så här, ja men nu har jag köpt nya glas till provningen, så var det så här svart, blått. Jag tror fan att det var grönt, rött och kan ha varit brunt också. Alltså det var liksom fem olika färger på glasen. Ah. Och ingen kunde man liksom se igenom vad det var i. Ja, just det. Nej, och det är ju, då är det ju verkligen blind att man har ingen... Ja, just det, kan leda hundsblind liksom. Ja, man har liksom, man kan inte dra några slutsatser. Jag brukar inte köra det för egen del. Jag har inga sådana glas, men det är ju säkert jättenyttigt liksom. Det finns ju sådana här provningar som har gjorts med, genomförts med proffsvinprovare när de har rödfärgat vitt vin. Och sen de här människorna som jobbar med att skriva smaknoter på vin, alla beskriver vinet i rödvinstermer. Så att färgen påverkar hjärnan så mycket att det är de sakerna man hittar liksom. Mm-hmm. Jag har ju haft det där någon gång på någon blindprovad bourbon som jag tyckte doftade, jag fick för mig att det var sherryfat liksom. Det doftade jättestarkt, så bara, det här är en sherrybomb. Och sen alla smaknoter är bara så här russin, bla, alltså beskriver det helt rakt igenom hela vägen som en sherrylagrad whisky, så bara, det var en bourbon. Då har jag liksom den här tidiga bestämt sig för någonting som det var helt en bourbon, bestämmer. Alltså det var inte en bourbonlagrad whisky utan Bourbon. Det var en amerikansk bourbon. Och det och sherrylagrad whisky är ju liksom väldigt olika. Spännande. Så att det är mycket, alltså hjärnan kan också bestämma en del konstigheter när man gör det, men det är extremt. Jag vet inte vad du säger, Mattias, om du, för du har inte riktigt den så här, jag måste komma på vad det här är. Nej, jag är ju liksom, jag har ju redan insett, jag kan ju inte så, alltså, jag kan ju känna vanilj. Det är ungefär det. Säg en smaknot, och den är god. Men jag kan konstatera att den var väldigt, väldigt mörk när jag hällde upp den. Nästan sådär så att jag hajade till lite grann. Alltså, jävlar vilken mörk historia det här var. Har vi någon rökighet eller sådana saker? Ingen rökighet vad jag kan upptäcka. Jag tycker att jag doftar lite så här mentol nästan. Lite så här något mintigt. Kan det vara medicinal? Hörrni, så kan vi prova whisky i den här podden. Det skulle vi inte göra. Nej, precis. Lägg genast av. Svep. Just den här, det som är roligt kan ju vara så här att man... Även om om provningen bara består av så här, gillar jag det här eller inte? Så kan jag köpa en flaska? Man kan också ha provning som bara går ut på hur mycket skulle jag vara beredd för att betala för en flaska av det här? Ja. Mm. Och de är ju jätteroliga. Man säger så här, jag tycker det här är 700 kronor gott. Ja, men grattis. Den här kostar 400. Ja, men då är den ju jättebra. Ja. Jag hade väl de här som inte uttalas Ledaig utan Lightcheck eller något sånt. Alltså så här rökig Tobermory. Deras 10-åring, vanliga 10-åring i den här svenska whiskyakademin. Och där satt ju folk och bara, ja, jag skulle nog säga att det är mellan 1500 och 2000 kronor gott. Så här, det här är riktigt, riktigt bra, så här, fantastiskt bra rökwhisky. Så här, oj, oj, oj. Ja. Det kostar typ 530 spänn på Systembolaget. Det var ju en sån här hallelujah moment för folk. Att bara, äntligen, man har någonting som är jättemycket godare. Liksom, sitt pris.
fantastiskt. Så det finns ju många sätt, menar jag. Man behöver ju inte ha det för att beskriva själva whiskyn, utan det kan ju vara, fan, det här var ju skitgott. Så bara, den kostar 8000. Mm. Ja, ja, då kan jag ju glömma den. Okay. Ja, eller hur? Den var god i alla fall. Mm. Men du, tror att man, är det något bra sätt att träna sina sinnen på liksom, just när det här det gäller doftande och smakande, liksom, skulle du säga? Är det liksom, funkar det på det viset också? Att du, absolut. Vet inte vad det är, du måste liksom tvinga dig själv lite grann till att, ja, men göra som Mattias gjorde precis nu, liksom, så okej, vad fan kan det vara? Vad kan det smaka? Vad kan det, finns det någon doft? Liksom? Ja. Det... Att man faktiskt övar sig i det här på riktigt, liksom. Ja. Inte utan att snegla på etiketten och sådana saker. Ja, absolut. Och det är jättesvårt till en början, skulle jag säga. Alltså det är jättesvårt att komma bort från, vad kan det vara? Vad kan det vara? Vad kan det vara? Och bara vara så här, jag provar en whisky, jag vet inte vad det är. Gillar jag det här liksom? Men det är ju nyttigt, dels om man bara vill bli bra på smaknoter, om man, varför man nu skulle vilja bli det, det kan man ju vilja. Men just det man där... Man kanske vill bli whiskybloggare, jag vet. Ja, ja, men just det där att inte färgas så mycket av sina föreställningar, det är ju jättenyttigt. Och kanske bli... över tid i alla fall lite bättre på så här, men den här är nog, ligger nog på 46%, eller det här kan nog vara 50%. Smakar den gammalt, smakar den ungt? Och sen så får man ju liksom acceptera att det är i princip omöjligt att gissa rätt. Ja. Mm-hmm. Yes. Det är inte det som är syftet liksom, att man ska spika vad det är i glaset, utan det är mer att kunna prova utan fördomar, typ. Vad tror du om man till exempel skulle sätta en så här master blender eller någonting på ett sånt? Skulle de kunna liksom pricka sin egen whisky om det var så? Tror du att är de så liksom förfinade i sina smak- och doftsinnen? Alltså, Thomas Sundblom på Clydesdale har berättat för mig hur de körde en blindprovning med en destillerichef från Isla som dissade sin egen whisky. Så alltså, den här typ fyran var ju verkligen ingen vidare. Bara, ja, den kommer från ditt destilleri liksom. Ja, men det är det jag så menar. Så alla gör det ju kanske inte förstås. Men sen finns ju såna här super tasters. Jag har väl kanske tagit upp den här Lars Karlsson som jobbar på High Coast någon gång. Ja, just det. Som är så här sanslös på just säga vilket destilleri någonting är. Han är liksom ökänd för att... Jag har hört stories om hur han gick förbi något så här på så här Cinderella Whiskey Fair när någon hade tappat en flaska whisky i golvet. Och bara gått förbi och sagt så här, åh vad tråkigt på en Daljuan. Och Daljuan är ju ett jätteovanligt destilleri liksom. Det var det liksom. Fan vad galet. Så en del är ju galna på det där. Och en del även i den här whiskyakademin är ju duktigare än andra. En del whisky är ju lättare att känna igen än andra också. Men alltså de här som verkligen blandar ihop då, alltså Rachel Berry till exempel, det har jag svårt att tänka mig att hon inte skulle spika liksom, han var väldigt mycket bättre på att spika än många andra om man säger så. Ja, Rachel Berry på destilleriet. Ja, numera är hon väl på, hon har, vad heter det gänget som har Benriak och Glenglass och de har ju bytt ägare. Och hon har ju varit på de flesta. Hon är den som gjorde den här tidigare för Glenmorangie, gjorde en väldigt så här omtalad whisky som har gjort med chokladmalt i sig också. Vad heter den då? Hon är bara en väldigt välkänd masterblender inom. Och de spelar ju i, de kan ju inte bli det utan att vara såna här supertasters. De är ju på en nivå som är sanslös liksom. Där har man ju ingenting att hämta. Okej, coolt. Nu hämtar vi nog här tycker jag. Stänger vår blindprovning for now. Och nu kommer vi faktiskt till en läsarfråga och jag fattar inte riktigt läsarfrågan ska jag säga, så att får jag läsa upp den? Den är från en bekant till dig tror jag, David, där, Håkan Stav. Har ni pratat om skumma sanningar angående svensk whisky? Ja, exempelvis Visingsö Ek, svensk destilleri Bordeaux, det en gång i tiden nästan färdiga destilleriet i Grangärde. Två destillerier med samma namn i drift samtidigt under några år. En nästan flytt till Orkney. Jaha, jag tror att det var en fråga.
Kan du liksom utläsa någonting jag av låter det, som, den här harangen? Svara på alla konspirationsteorier inom whiskyvärlden. Ja, kanske. Du har 5 minuter, kom igen. Ja, jag kan nog bränna av dem där ganska så här allt eftersom. Alltså, det första stod var Visingsö Ek, va? Ja. Visingsö Ek, ja. Ja. Det är ju Mackmyra som gick ut så väldigt brett med att den här svenska eken till våra whiskys, den kommer från den här speciella skogen på Visingsö som är odlad för den typ svenska flottan. Mm. Och de gjorde en så här otrolig branding-grej kring den här eken från Visingsö. Och sen har det ju visat sig att det är ju typ högst 1% av eken, av den svenska eken från deras ekfat som kommer från den där Visingsö. Skogen. Jaha. De får ju typ aldrig fälla några ekar där. Så det var en sån här... Ja, men ibland när så här marknadsgrejen är, det är en snygg story. Och bara, de här skulle ha blivit liksom skepp i den svenska flottan och nu så bara, fast det är ju inte ens därifrån. Ni plockar ekarna liksom. Åh, syn aldrig en bra story. Mm. Debunk 1. Ja, det var Debunk 1. Precis, vad var det då mer? Då ska vi se. Ha svensk destilleri i Bordeaux. Ja, just det. Det är ju... är det i Bordeaux den ligger? Han måste mena Skånska Spritfabriken. Som är ett inom citationstecken svenskt destilleri. Och som hojtade jättemycket. Nu kommer vår svenska whisky och vår liksom allting är lokalproducerat och gjort. Och så bara, men... Det här är ju destillerat i Frankrike. Supersvenskt. Ja, men verkligen. Och så, det blev väldigt mycket diskussioner kring det där. Men det är så här, bara svenska råvaror och svenskt allt. Och så skulle de ha gjort mäsken lokalt. Och man bara, okej, ni har gjort mäsk och sen kört den över till Frankrike. För att destillera den där. Man bara, I believe it if I see it. Liksom, det lär ju knappast ha hänt. Så de vill ha sin egen grej av... De är faktiskt rakt av, de är skojare, alltså, Skånska Spritfabriken. Det var väl en ganska, jag för mig att jag läste massa inlägg om det där och att det var ett jävla hallå om det där och liksom Systembolaget var inkopplat och allt möjligt. Ja, det blev mycket uppmärksammat. Jag var igång där också och var på dem ganska hårt kan man säga. Så det är det här svenska destilleriet i Bordeaux, det är liksom Skånska Spritfabriken som pratar som att de har haft ett destilleri där jättelänge, men det finns ju inget destilleri där. Nej. Vi går vidare då, det är en gång i tiden nästan färdiga destilleriet i Grangärde. Vad kan henne heta då? Han som skulle dra igång och som även hörde av sig till Mackmyra och sa bara en kan vara först och jag var före er och sådär. Är det inte Grangärde som i... Är det inte Lodian han måste avse? Vad hette nu den liran? Alltså de skulle sparka igång ett destilleri och pratade om det som att det var ett destilleri redan. Och de har även släppt whisky som var så här, den här är gjord i Skottland efter vårt recept. Sånt ska man alltid se upp med när folk säger den är gjord i Skottland efter vårt recept. För det finns inte en människa som kan kliva in på ett skotskt destilleri och säga gör efter vårt recept. Och sen helt plötsligt ha 10 år gammal whisky. De har ju köpt fat då någonstans ifrån som redan är. Mm. Men så det var Lodian. Det var en riktig sån här skojarhistoria. Massor med människor investerade massor med pengar och ingen såg ett öre från dem där. Man kunde köpa aktier i bolaget och sådär. Det blev aldrig någonting. Ja, vad tråkigt alltså. Det måste ha varit det som var Grangärde, tror jag. Ja, skitsamma. Vi får kolla. Kolla historiskt. Kom igen, vi har bråttom nu. Nej. Vi har ju fler grejer. Jag är supernyfiken här. 2 destillerier med samma namn i drift samtidigt under några år. Ja, just det. What? Yes, den här är speciell. Vad var det? Mackmyra heter det destilleriet. Jaha. Mackmyra hade först ett destilleri som hette Pilotdestilleriet, som var deras egna pannor som de gjorde själva. Mm. Sen köpte de ordentliga traditionella kopparpannor och hade ett destilleri som brukar talas om som Bruksdestilleriet. Där de gjorde liksom, där nästan all Mackmyra tills för ett gäng år sedan gjordes. Sen byggde de det här gravitationsdestilleriet som är det där Mackmyra görs idag och sen länge.
Men under ett antal år där då, och nu gör de andra grejer i det här bruksdestilleriet, de gör inte whisky där liksom. Men under ett antal år så var ju både bruksdestilleriet och gravitationsdestilleriet igång samtidigt. Och då är det ju två olika destillerier som båda gör mackmyra, och så är det ändå single malt fast det är två destillerier. Den är lite lurig. Och det har ju vi lärt oss att det så kan det inte gå till. Ja, i Skottland kan det ju inte det. Nej. Ja, just det. Men där är det ju inte. Nej, och de är ju ganska långt ifrån varandra också. Det är inte heller det här som när det finns... Ja, man tar Edward Dower till exempel, som har byggt ett till destilleri som helt enkelt heter Edward Dower 2. Mm. Och det ligger 200 meter från Edward Dower. Och det där kommer ju blandas sen hur de vill. Det är exakt likadana pannor. Allting är liksom... Då kan de ju ha det som att det görs Edward Dower i båda destillerierna. Mm. Okay. Men det är ju inga 200 meter mellan liksom, gravitationsdestilleriet och bruksdestilleriet, utan det är ju lite längre skvätt att ta sig. Fattar. Ja, okay. Ja, så den är speciell. Ja, verkligen. Ha, sen har vi sista punkten där. En nästan flytt till Orkney. Det här tror jag att jag... Ja, just det. Det här känner jag igen på något sätt. Ja, men det är ju en till skojare i svensk whiskyhistoria. Det är ju han med grythyttan. Just det. Carl Jan. Det han är då. Nej. Nej, men grythyttan whisky. Alltså, en av dem hette ju Benny Borg, va? Kan det ha varit grythyttan? Benny Borg. Kan också ha varit ett dansbandsångare, men let's go for that. I alla fall så var det så här. Grythyttan sparkade ju igång. Det var igång i typ 4 år. Eller 3 år. Så här, 2010, 11, 12, 13. 4 år. Men totalt sett tror jag bara 3 år av produktion. Och sen konkade ju det. Och han hävdade ju då att de skulle dra igång igen på Orkney. Och hade annonser ute i Whiskey Magazine och sådär. Bara typ investera massa pengar i det här nya destilleriet som skulle heta någonting på Orkney. Alltså det är ju en riktig skojare det där. Det blev ju aldrig någonting med den flytten. Och även efter att det var jättetydligt att det inte skulle bli av, så var det ju fortfarande så här, vi söker investerare. Jäkligt shady. Ja, jag fattar. Alla Håkans olika... Han hade tänkt det där som typ 5 avsnitt och så bara... Ja, eller hur? Skumma sanningar angående svensk whisky. Det var allt du fick, Håkan. Fantastisk fråga, Håkan. Tack för den. Och då, som av en händelse, är vi framme vid veckans destilleri, som denna vecka är just Mattias. Drumroll, please. Mackmyra. Eller det andra destilleriet som heter Mackmyra. Ah, men du tänker på Mackmyra. Exakt. Ja, precis. Inte 200 meter från Mackmyra, utan lite längre ifrån. Nej, det är Mackmyra som är på Orkney. Kan man hålla på hur länge som helst. Nej, skitsa. 3 minuter om Mackmyra, starting nu. Mackmyra, det är i själva verket två olika... Nej, men... Mackmyra är ju inte Sveriges första whiskydestilleri, men det första i modern tid. Och de drog väl igång precis före millennieskiftet, tror jag, 1999. Herregud, när man kan väldigt mycket om ett ställe, då blir man lite så här nojig, vad ska jag klämma in här? Det är ju en ganska känd story. De har ju varit väldigt, väldigt duktiga, hela det gänget, liksom, att marknadsföra berättelsen om Mackmyra som det här gamla KTH-kompisgänget med partners som tänkte att de skulle göra just en svensk whisky. De har ju väldigt roliga grejer i produktionen som just gör den extra svensk. Alltså det är svensk bryggerigäst, alltså vanlig, precis likadan gäst som du köper i mataffären när du ska baka bröd. Ja, just de kör en hel del på svensk ek. De gör den rökiga receptet på svensk torv. De har väl också med... det är någonting mer de lägger på torven. Det är svensk ljung, svensk enbär, kanske enbärsris eller något sånt. Det är något sånt. Så de har ju gjort mycket på det här att det ska liksom vara en svensk produktion. Och även nu när de gör så här fatexperiment och det är såna här, den här har slutlagrats på fat som har innehållit hallonvin, då är det ju så här, det är svenskt hallonvin.
De har blåbärsvinsfat och grejer. Det är svenskt. Alltså, så de har mycket det här att det ska vara en svensk produktion. Mm. Det är lite kul. Det är kul. Mm. De har även en ganska eftersom de har varit igång så länge, de har en ganska stor core range och ganska alltså såna här standardbuteljeringar och ganska många olika buteljeringar. Sen har de ju fortsatt sälja och dra in mycket pengar på de här privatfaten. Så att det finns ju, om man är liksom i entusiastkretsar, så finns det ju... Det är ju inte omöjligt om man skulle vara väldigt rik att lyckas prova 1000 olika sorters mackmyra. Wow, på grund av alla de här privatfaten som finns ute och rör sig. Liksom. De är ju, huvudstilen är ju väldigt det här eleganta receptet. Alltså den orökiga receptet är ju väldigt, väldigt nätt och försiktigt och fint. Och kan bli, tycker jag, tråkigt. Men kan ibland bli fantastiskt fint. Jag tycker ju för min del att de skulle bröta på mycket mer med sitt recept extra rök som finns på de här privatfaten som kan vara hur bra som helst. Oj, 3 minuter. Ja, det var 3 minuter. Jag tänkte ju fråga om du hade någon egen personlig favorit eller någon som du har provat som är gode. Alltså de har sist nu var det några år sedan, men jag tycker ju att den här svensk rök som typ folk som är entusiaster typ inte ska gilla. Jag tyckte den var skitbra när jag provade den för några år sedan. Okej. 50 centiliters flaskor. Jaha. Sen är de, tycker jag, väldigt mycket hit and miss. De släpper någonting som jag tycker är, jag har ju lyxen att jag får samples då liksom, när de släpper. Och varannan gång så är det så här, nej. Och sen är det någon som jag, jo. Och sen är det så här, den här var ju jättebra. Ja. Men det är väldigt, för mig är det väldigt, väldigt, vad ska man säga, variabelt. Ja, jag fattar. Kvalitetsmässigt. Men den där svensk rök gillar jag. Jag kan flika in en grej här om mackmyra. Jag har faktiskt smakat en mackmyra som var väldigt, väldigt bra. Som var den här Moment Eva, som Eva Attling var med och gjorde. Den var supertrevlig. Verkligen bra. Annars har jag inte druckit så jättemycket mackmyra. Men den tyckte jag var riktigt fin. Den gillade jag också, jag får med. Ja, men det blir ju lätt så liksom, när man är tidig, känns det som mackmyra kanske har varit. Att man får också utstå lite spott och spe. Liksom, att det är så här när det här liksom, nya och trevliga har avtagit lite, så blir det så här, ja men de liksom, inte så kul. Så det kan bli lite snobbism i det där. Det blir lite synd ibland, tycker jag. Det är väl det som är svårt, kan jag tänka mig. Alltså, när liksom nyhetens behag har lagt sig, det är då det riktiga jobbet börjar. Och liksom bara, nu måste vi hålla i det här och fortsätta göra bra grejer. Jag tror att det som har spelat emot där är också att de lyckades ju, alltså det var ju sånt galet intresse i början. Så de släppte ju en del otroligt ung whisky i början i såna här jätteupplager som sålde slut på 5 sekunder. Och det förstår man ju att de gjorde. De kunde liksom på, du vet, det var ju köer utanför Systembolaget som var flera 100 meter när de släppte grejer som var så här 4 år gammal. Och då var det inte så här att det var en single cask, utan det var så här en upplaga på liksom 12 000 flaskor som bara gick åt på ingen tid alls. Och då är det ju klart att när folk väl stannar upp sen efter några år och ska prova de där grejerna och bara, men var det verkligen? Och så är det väldigt, väldigt ungt och så. Just det. Så jag tror att de har liksom lidit av att ha haft en sån fruktansvärd hype i början. Den är nästan, det går inte att beskriva. Ingenting har varit i närheten. Det var ändå, när det hette Box då, där var ju hypen hysterisk i början. Men det var ju ingenting mot hur det var när Mackmyra började släppa sina grejer. Det är sant. Men det är sant, det finns en väldigt så här, man ska tycka att privatfaten är skitbra, men att inget annat är bra. Det är någon slags outtalat, och det där tycker jag är jättekonstigt. Ja. Gör inte så. Blindprova. Blindprova. Precis. Tackar. Och då är det här, då stänger vi butiken och på n3whiskey.se/31 kan du hitta mer om det vi har pratat om. På facebook.com/n3whiskey kan du komma i kontakt med oss, och det tycker vi är väldigt trevligt. Tack för läsarfrågorna, bland annat från dig, Håkan. Tack så mycket. Nu grabbar, tack för ikväll. Vi syns snart igen. Tjena! Tjena! Hej, hej!